Efter det kom spärde satt på en minut. Jag glider in i dina ögon lite mogna. Men inte sedan att allting var slut. Jag kommer in på någonting som jag inte var beredd på. Du vägrar att förstå. Du lämnar mig ensam på vägen att gå. En blev två men blir sedan en igen. Svaret finner vi i falskheten i sanningen. Vi går härifrån, men inte som vänner. Anton, 05. För folk under 14 år. Folk som inte är byxmyndiga. Det borde inte jag heller ha blivit. Egentligen borde inte det här ha blivit av överhuvudtaget. Men ja, skitsamma. Yeah.